Det var häftigt. Det var som vifta med en trollstav i princip när man kastade ner stenar eller viftade med en pinne i vattnet. Sen hade vi en utav gänget här som hoppade i vattnet som gjorde att det blev ännu större och ännu häftigare. Ja, det Annie och flera andra på västkusten fick se var mareld. Encelliga organismer som använde sin självlysande egenskap för att inte bli uppätna av varelser högre upp i näringskedjan. Ljusskenet kallas bioluminescens och uppstår i form av små ljusblixtar som varar i drygt en tiondels sekund. Men att se mareld redan i juni är rätt ovanligt. Vanligtvis dyker de upp under sensommaren eller hösten. SVT har pratat med länsstyrelsen som förklarar den tidiga ankomsten med att temperaturerna i maj varit högre än vanligt. Hur var liksom känslan att få avsluta midsommarafton med det här? Ja, men det var häftigt. Det är inte så många som, eller inte så ofta man får se sånt här. Och speciellt inte så här mycket. Så att det var, och inte så tidigt på året heller. En upplevelse som jag tror alla här kommer att ta med sig.